morgon! God morgon! God morgon! Om det är någon morgon som är god, då är det den här morgonen. Ja. För det är en jävligt speciell morgon. Jag är så glad för äntligen får vi uppfylla det här. Grejen är så här, det har blivit en lite större sak än vad vi hade tänkt oss från början. Vi trodde det var mycket simplare än vad det är. Vi tänkte åka ut på en grusplan, tända på en full tank och med 10 pyrotekniker och en bombperson och kamerateam. En sprängare. Och från början tänkte vi, ja men det räcker med bensinbomber, det är väl. Men nu hörde de här pyroteknikerna av sig till en sprängare som har dynamit. Så den här bilen kommer sprängas med både bensinbomber, dynamit, och det kommer bli en sju helvetes jävla smäll. Hoppas vi. Och vi ska trycka av. Jag gillar ändå att folk här ute så här, eller folk lite utanför planet så här, de blir verkligen så här, ja, det är klart att vi ska spränga en bil. Ja. Det blir kul. Han tycker det är skitkul. Ja. Finns det kaffe om efter ni har sprängt? Vet du. Alla är ju supertaggade. Så liksom. det här kommer bli så jävla bra. Men det känns ändå på något vis lite sorgligt där. Det är ju ändå min fin bil liksom. Nej. Jag har ju en annan ny Volvo, men den är inte alls lika fin som den här. Nej, det går inte att jämföra. Men Lukas, vi får göra det här för tittarna. Ja. Okej. Vi får spränga den för tittarna. Fan. Du måste gå vidare nu. Det är nog dags att sätta den här lilla bilen till sömns nu. Mm? Det är sjukt. Men vi gör det, vi går ut och hälsar på alla. Ja. Jag tänkte jag skulle presentera dagens drönarförare. Vad heter du? Kasper Bröns. Han är en galen jävel. Han filmar ibland för Jon Olsson, Volvo, Audi. Han kommer köra drönaren idag. In och följ honom, för det finns mycket gott på hans Instagram-sida. Ska vi se om vi kan rosta en drönare idag? Hur bra, Ola? Ja, då. Nice. Där vill man inte sitta sen när det smäller, va? Nej, det är inte favoritplatsen. Ja, där har du högtalarna. Ja, skärmen lite svartkrut på den här i den. Så ljus där. Nu är det så här att Ola kommer visa oss med Jonas Karl hur man trycker av sen. Så att vi har koll på det. Vi är ute, eller hur? Ja, vi är ute. Jag visste det. Sa jag inte, jag läser det som en jävla öppen bok. När de kommer, Jonas, men du ska testa en gång. Men är den, smäller den mer? Vad kommer du upp i varv? Kan vi köra? Kan vi testa med rullen? Men håll den. Nej, men fan. Håll den. Jag kan hålla. Håll den. Han häller. Så känns det ingenting? Ja, anta. Där! Två, ett. Är bankerna nu? Tja! Lukas! Helena! Trevligt! Som sagt, man har fan tänkt på allt alltså. Brandbil. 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 Börjar bli dags. För att markera. Så är det här... Får folk fatta vad det är som händer? Det blir farligt annars, folk måste ju fatta att här kan man inte vara. Nu har brandbilen kommit också, det är bra. Så. Det där tror jag, vi är färdiga. Och så för varje minut som går så blir det så här, okej, det kommer hända. Alltså, det går inte att förklara. Jag kan gå. Despacito. Det är dags nu. Alltså nu är allting klart, vi ska köra nu. Det är så jävla mycket folk här, det här är sånt jävla projekt. Och det känns helt underbart. Kolla, nu drar den igång. Ja, det är perfekt. Ola drar fram den. Eller när den här smäller, dörren går upp. Att hela jävla metallstycket lossnar och dörren flyger iväg. Tjabla! Det här kommer jag. Det här är väldigt viktigt för att bilen ska känna sig liksom välkommen i himlen sen. Ett. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolv. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 då, han kommer springa. Ja. Vi gör så här, vi ställer oss i position. Ska vi tacka... Jag måste kissa först. Lite. Okay. Ska du kissa? Ska du kissa? Ja, jag är nervös. Men gå och gör det då. Ett jävla gult kiss då. Jag dricker dåligt, jag måste fan också. Precis som det står. Hej då från JLC. Hej då. Du har gjort ett jävligt bra jobb hittills. Och vi har tyckt om dig. Ja. Men nu får du vara slut! Och min kära, min älskade sambo hälsar också att hon kommer sakna dig. Skit i henne nu spränger vi skiten. Nu spränger vi! Nu spränger vi! Åh, herregud. Yes. Nu är det dags.
Det är dags nu. Glöm inte att hålla ner den då. Nej. Håll ner den hela tiden. Nu. Är det så. Ja, inte nu. Det är precis när vi är på sista. Okej. Okay. Ja. Är ni med? Det är dags, det är vi som är JLC. Och nu spränger vi den här jävla bilen. Okej. Okay. Det var trevligt där. Vi börjar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Nej, vänta. JLC. Ja, inte 3. Ja, just det. En gång till. Okej. Okay, nu kör vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. JLC. Jävlar vad fett! Jävlar! Helvete vad bra! Åh herregud! Så nu vilken jävla smäll! Det där var det sjukaste jag har varit med om. Ska du åka här sväng? Nu var det klart, nu har vi sprängt skiten. Får ni sluta kommentera att vi ska spränga, för nu blir det ingen mer sprängning. Nej. Den här veckan i alla fall. Nu är det färdigt. Ja. Medan. Vi fixar en liten smäll. Ja. Tack så fan för alla som har hjälpt till. Ja. En applåd! Nej, riktigt grymt. Och vet ni vad det sjukaste vi ska säga nu är? Hämta vattnet. Just det. Följ oss på Instagram. Ja. Här ser ni min Instagram. Här har vi min. Där borta, Nästa gång du ska spränga båtar. Och där i strålen är min, där. Det är någon som kissar. Ja. Och en till grej som är sjukt kul är att vi har bytt outro-låt, som ni kommer snart märka, till våra nästa sommardänga som snart kommer släppas. Yes. Just det. Det är fett. Så den får ni en teaser på nu. Vi kommer få höra en snutt där nu. Ja. Okej då. Den kommer, vi kör den i alla outro tycker jag. Ja. Vi tar, det är vår nya outro-låt. Här kommer vår nya dänga. Hejdå! Hejdå! Sommar och sol. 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 Sommar och sol.